På nyårsafton avled Bert-Åke Varg. Den 90-årige skådespelaren var tillsammans med sin fru Juliana på väg till en nyårskonsert på Grand Hotel i Stockholm när hans hjärta inte längre orkade. Farsan satt i bilen och väntade på sin fru Juliana som snabbt skulle springa in på fältöversten för att hämta blommor. När hon kom tillbaka var han mer eller mindre livlös, berättar Pontus. Hustrun Juliana, 75, larmade förbipasserande och en ambulans tillkallades, men den folkkäre skådisens liv gick inte att rädda. Läkarna har sagt att han i princip somnade in. Det känns på något sätt trösterikt att han fick lämna jordelivet i smoking och lackskor, säger Pontus Varg. Bert-Åke Varg är för svenska folket mest känd som maskinisten Gustav Sjögren i tv-serien Rederiet. Rollen axlade han i 10 års tid. Han har även dubbat en hel del barnfilm, bland annat Djungelboken, Tintin och Asterix. De sista åren led han av kraftiga njurproblem och sa själv att han räknade med att en vecka bara hade 4 dagar, resterande 3 åts upp av dialys. Jag blir så himla dålig efter det. Jag är så gammal så det tar väl hårdare på mig, sa han till Expressen i somras, det är reningsverket som inte klarar jobbet längre. Den egna dödligheten gjorde sig påmind under den intervjun, framförallt har jag en tanke, jag brukar inte tänka på det, men en liten tanke om hur man ska tänka kring den saliga hädanfärden, sa han till Expressen. Sonen Pontus säger att pappan, eller farsan som han kallar Bert-Åke, levt ett rikt liv med ett jobb han älskade och med mycket kärlek omkring sig. Trots sina olika sjukdomar hade han det naturliga drivet, han kämpade på och hade en otrolig livsenergi. Han var en positiv människa.
Thank you.